Hej, välkommen tillbaka. Det är Nick Agrian. Jag ska gå igenom förlängning och förkortning i kapitel 1. Det handlar om tal i blockform. När vi pratar om förlängning så pratar vi hela tiden om multiplikation. Så till exempel, jag har det enklaste kanske kan vi ha. 2/5 till exempel. Om vi förlänger den i samma tal, både töljaren och nämnaren med 2 till exempel, så får vi 4/10. Så vi har förlängt den med 2 genom att multiplicera både töljaren och nämnaren med 2. Vi kan även förlänga den med 5 till exempel genom att multiplicera både töljaren och nämnaren med 5, så har vi 10/25. Så det här med förlängning handlar hela tiden om multiplikation. Men ibland har vi också sett att förkorta. Förkortning betyder att vi ska dividera både täljaren och nämnaren med samma tal som vi kan dela med båda. Det måste vara samma tal. Så till exempel jag tänker på 12 då. 12 kan jag dividera med. Kan jag dividera med 12, 1, 2, 6, 4 och sen 3. Men 9 kan jag bara dividera med 9, 1 och sen 3. Då ser vi att det är bara den. Vi väljer det största, naturligtvis 1 är också. Kan vi hitta som vi kan dela med båda, men det händer ingenting om vi använder ettan då. Så den högsta som vi hittar är 3. Så vi kan dividera både täljaren och nämnaren med 3. Så har vi 3/4. Varför behöver vi göra den här? Därför att när man svarar uppgifterna med tal i bruksform, så det måste vi svara i enklaste form. Det är jätteviktigt. Och i er bok också så tog man upp någonting som heter förhållande. Så till exempel 2/5. Det är exakt samma att skriva 2.5. Alltså 2 förhåller sig 5. De har 2/5 som förhållande. Så det betyder att om jag har en längd till exempel, så 2 cm på bilden, det kan vara 5 cm i verkligheten. Eller 2 cm är på bilden, kan vara 5 km i verkligheten. Det kan vara så. Så förhållande är ett sätt, eller blocktal är ett sätt att skriva förhållande också. Ska vi titta på några exempel då. I er bok så har ni den här. Jag skriver A där. 4/9. Och vi skulle förlänga den med 5. Så förläng, det betyder multiplikation. Så är det 20. 45. Jag räknade redan direkt med den där med nämnare. Det ska man inte tänka direkt så. Det ska vara 20. Så vi har förlängt den med 5. B. Vi ska förlänga den här. Eller förkorta 18/24. Med 6. Står det redan. Så vi måste dividera täljaren och nämnaren med 6. Så har vi 3/4. En annan exempel. Eller ett annat exempel är den här flaggan. Har vi 70 här. Så har vi 70 här. Och här är det 112. Vi skulle leta efter förhållande mellan sidorna. Okay. Så vi ska ha 70. Och sidan är 112. Eller längden. Så bredden är 70. Längden 112. Vi kan förkorta den med 2, därför att det är jämntal. Så
ökar vid 35. Så är det med, vad blir det? 11, 5, så har vi 12, 56. Så är det med stora tal. Ni får börja med den som ni kan redan. Så till exempel om det är en tal eller man kan dividera med 3. Man behöver inte dividera direkt med stora tal. Och sen 35 kan vi dividera med 7. Kan vi dividera 56 med 7? Jag tror det. Så har vi 5 där. Och har vi 8. Därför 8 gånger 7 är 56. Så förhållande mellan, skriver man här, förhållande. Mellan bredden och längden är 5, 8. Så kan man göra. Så titta på några exempel som ni har också i boken. Förlängning och förkortning är det sättet som ni kan jämföra två blocktal också. Som är lite svårt att se vilken av dem är störst. Och det är också sätt att använda när ni ska addera och subtrahera blocktal. Ska vi titta på den här exempel då. Vi har bestämt utan räknare vilket block som är störst. Så har vi 5. Sjättedel. Och har vi 6 åttondelar. Här ser vi att de är olika. Vad vi kan göra är vi kan multiplicera så att de blir lika. Så 6 har vi 6, 12. 6 gånger tabell är 18, 24, 30. Vi stannar där. Och 8 har vi också. 8, 16, 24. Nu kom det 24 där, det kommer 24 där. För att få 24 i 6 så multiplicerar vi med 4. Även täljaren. För att få 24 i 8 så får vi multiplicera med 3. Täljaren och nämnaren. Alltså nämnaren och täljaren. Så den här blir 20. 24 delar. Och det här är 18. 24 delar. Så ser vi att 5 sjättedelar är större än 6 åttondelar. Nej, åttondelar. Inte åttondelar. Åttondelar. Jo, så jag hoppas att ni lärde lite grann. Och jag hoppas att ni ska titta också på de uppgifterna som ni tycker att det är svårt. Jag kommer att lösa alla uppgifter, men ni behöver inte titta på allt. Bara de kanske lite svårt som ni har fastnat. Ha det gott!